Då ska vi prata om något som heter läge tidgraf. Och ett annat namn för det här är även sträcka tidgraf samt man kan använda förkortningen ST-graf. Och det används då för att beskriva hur någonting rör sig. Och det innebär alltså hur någonting har ändrat sitt läge beroende på hur mycket tid som har gått. Jag tänkte att jag skulle ta ett exempel med en hiss som står på bottenvåningen. Och den kan fara upp till första våningen och då har den fara en sträcka på 10 meter. Och den kan fara ner till källaren. Då har den fara en sträcka 15 meter från bottenvåningen. Och den hissens rörelse kan man använda en ST-graf för att visa hur den har rört sig. Och i ST-grafen har vi då sträckan, eller i det här fallet som vi kallar läget då, på y-axeln och tiden på x-axeln, det vill säga i sekunder. Och här har vi då en graf som visar hur hissen har rört sig. Den börjar på läge 0, det vill säga 0 meter, det är bottenvåningen. Och sen rör sig den uppåt till första våningen. Vad händer sen? Ja, sen rör sig den inte. Det står stilla, men tiden går. Och sen åker den ner till källaren. Och där står den stilla eftersom dess läge förändras inte, men tiden går. Då rör den sig inte. Och sen så åker den upp till bottenvåningen igen. Och det vi ska ta reda på då är, vad är hissens hastigheter vid de här olika tillfällena? Och nu så att hissen den rör sig med konstant hastighet, vilket även kallas för likformig rörelse. Och då vill vi veta, vårt första tillfälle är, vad är hastigheten när vi far upp till första våningen? Och hastighet, det vet vi är förflyttning dividerat med tidsintervall. Och hur långt har den förflyttat sig? Ja, den har åkt från 0 meter upp till 10 meter. Det innebär att vi har ju två stycken punkter här. Så om vi tar dess läge i den här punkten, 10 meter. Minus dess läge i den här punkten är 0 meter. Det vill säga värdet på y-axeln. Det är det vi där med hur förflyttningen i tid har sett ut. Ja, om vi börjar med den punkten, då har vi tiden 2 sekunder. Och så vid den här punkten har vi tiden 0 sekunder. Och räkna ut 10 meter minus 0 meter, det är 10 meter. Och 2 sekunder minus 0 sekunder är 2 sekunder. Då har vi alltså 10 genom 2, det blir 5 meter per sekund. Och det gäller då första sträckan när den far det här. Den har far med en hastighet 5 meter per sekund. Ja, vad händer här då? När vi kommer upp till första våningen, ja då förändras inte läget det. Det vill säga vi förflyttar oss inte. Vi har ingen förflyttning, men vi har ju ett visst tidsintervall från 2 till 3 sekunder. Så det innebär att vi får 0 dividerat med 1 sekund här. Och det vet vi att det är 0, så här har vi ingen hastighet. Här däremot så händer det någonting när vi åker från första våningen ner till källaren. Här har vi en hastighet som vi kallar då scenario 2. Och vi vill veta, vad är hastigheten där? Ja, hastighet är förflyttningen genom tidsintervallet. Det vill säga att vi väljer ut två stycken punkter på den här linjen. För det här är en rak linje. Det innebär att dess lutning är samma överallt. Så vi väljer den punkten och den punkten här. Då kan vi då ta reda på hur långt har den förflyttat sig. Hur långt har den förflyttat sig när den går från första våningen till, i det här fallet, bottenvåningen? Ja, då har vi då 10 meter minus 0 meter.
dividerat med. Och vad har vi för tidsintervall på det här? Jo, vi har 3 sekunder. Minus. Och så har vi 4 sekunder i den punkten. Det innebär att vi har 10 meter dividerat med 3 minus 4. Det blir minus 1 sekund. Alltså har vi minus 10 meter per sekund när den åker från första våningen ner till källaren. Och minus 10 meter per sekund, det innebär att den åker i motsatt riktning jämfört med när den åkte upp till första våningen. Det är därför att minustecken är. Och sen kommer vi ner hit till källaren. Och där händer då ingenting vad gäller läget, eftersom läget förändras inte. Vi har ingen förflyttning. Den står stilla helt enkelt. Vi har ingen hastighet. Och sen åker vi upp till bottenvåningen. Här är vår tredje scenario. Den vill vi då veta, vad är den hastigheten? Ja, hastighet är då förflyttning genom ett visst tidsintervall. Och då ser vi att vi börjar i en punkt här nere på minus 15 meter. Då kan vi sätta som vårt första lägesvärde. Och ska subtrahera där med vad vi har för lägesvärde i den här punkten. Det ser ni på bottenvåningen. Och då har vi 0 meter. Sen måste vi ta reda på vad har vi för tidpunkt när vi är precis i den här punkten. Ja, den har 8 sekunder. Och vad har vi för tidpunkt här när vi är tillbaka på bottenvåningen? Jo, då har det gått totalt 10 sekunder. Så måste vi dra bort 10 sekunder. Minus 15 meter, minus 0 meter. Det är minus 15 meter. 8 sekunder, minus 10 sekunder. Det är minus 2 sekunder. Negativ 15 dividerat med negativ 2. Vi vet att kvoten av två negativa tal blir positiv. Så får vi 15 delat med 2. Det är 7,5. Och så har vi meter per sekund. Och där var ju då vårt tredje fall. Så här ser vi då att när vi åker från bottenvåningen till första våningen så är hastigheten positiv. Den är 5 meter per sekund. Sen när vi åker från första våningen till källaren, då är hastigheten negativ. Och det ser vi här på grund av att lutningen är åt andra hållet. Och när vi åker från källaren upp till bottenvåningen så är hastigheten positiv eftersom vi har en positiv lutning. Så det är lutningen som beskriver hastigheten. Lutningen i ett ST-graf beskriver hastigheten. Och beroende på hur brant den här lutningen är, desto högre hastighet blir det. För här ser vi att här har vi en brantare lutning än vad vi har här. Vilket innebär att vi har en högre hastighet än vad vi har här. Så hastigheten när vi har likformig rörelse, det är lutningen på den här linjen.